Så, då är jag tillbaka med en ny video. Och i dagens video så ska vi prata om Bitcoin. Lite grundläggande så att du får en förståelse för hur du kan börja investera i Bitcoin. Så det jag ska gå igenom idag är vad Bitcoin är, lite grundläggande enkelt. Men också hur du kan börja investera i kryptovalutor som Bitcoin, Ripple, Ethereum, Litecoin och många andra. Och om du är ny här så heter jag Marcus Lindblad och jag driver Sparcash. Och Sparcash är till för dig som är nybörjare och vill lära dig investera pengar i aktier, fonder och mycket annat. Som exempelvis kryptovalutor som Bitcoin som vi går igenom här nu. Så tumma upp videon ifall du gillar sådana här videos och prenumerera ifall det är så att du vill se fler sånt här. För att göra det enkelt så vill jag förklara hur jag kom igång med Bitcoin. Och året 2017, ja, då var det ganska galet på marknaden. Priset gick upp till $20,000 på ganska kort tid. Och det jag gjorde då var att jag började köpa Bitcoin via Coinbase. Och jag lägger en länk här nedanför till Coinbase. Och om det är så att du sätter igång och investerar 1000 kronor i Bitcoin så får du 100 kronor helt gratis extra Bitcoins när du börjar investera. Det här är perfekt för dig för att börja med och enkelt att köpa med kortet. Ifall det är så att du är intresserad så gör det, och du kan också bjuda in dina kompisar med en sån här länk så kan du tjäna gratis Bitcoins också. Det jag också gillar med Coinbase, men det är att de har kurser så att du kan gå igenom lite olika videos för att lära dig om andra kryptovalutor. Och som tack för att du gör de här kurserna, ja, då får du lite utav de här andra konstiga kryptovalutorna som du kan byta ut emot Bitcoins exempelvis. Det är ett sätt som jag gör. Så det finns länk här nedanför så kan du göra det med. Och det är helt gratis, det kostar ingenting. Innan du hoppar in och köper Bitcoin för första gången så måste du få en grundläggande förståelse för vad kryptovalutor är. Och till skillnad ifrån vanliga pengar som våran krona så är kryptovalutor en digital typ av värde som personer som du och jag prissätter baserat på utbud och efterfrågan. Alltså många som vill ha tag i Bitcoin till ett begränsat utbud eller litet utbud gör så att priset går upp. Och med de här kryptovalutorna så kan du växla dem emot exempelvis betala för att handla på webbhallen eller på andra typer av butiker på nätet eller beställa hem konstiga grejer från skumma sajter på nätet. Och den absolut största kryptovalutan det är ju Bitcoin, och det är den som den här videon handlar om. Och det som är unikt med Bitcoin det är att det är en decentraliserad valuta. Vad det helt enkelt betyder, det är att när du skickar Bitcoins till exempelvis mig, då finns det ingen mellanhand här som exempelvis banken som står emellan oss och tar ut en avgift för det här. Ifall det är så att du vill skicka pengar till mig så gör du det direkt, helt utan mellanhänder. Och det gör att kostnaderna blir ganska låga och de kan ske direkt. För många år sedan så var det knappt värt någonting. Och det var först när en person faktiskt beställde 2 pizzor för 10 000 bitcoins som det verkligen tog fart. Det var då folk började förstå att det här har ett värde och man kan faktiskt använda de här bitcoinsen till någonting. Och det var det som tog fart så att folk började ta det på allvar. Och det som påverkar priset är ju som jag sa utbud och efterfrågan. Eftersom det finns ett begränsat utbud inom bitcoins, maximalt 21 miljoner bitcoins kan skapas, så blir det som ett slags digitalt guld. Och när det bara finns ett begränsat utbud och många personer som typ du och jag vill äga bitcoins, så gör ju det att folk måste betala ett högre pris för att få tag i de här bitcoinsen. Det finns ingen som kan förutspå vad priset kommer att ligga på. Men det vi vet är att när det finns ett begränsat utbud till slut så kommer folk att vilja att betala ganska högt pris för just den här valutan. Det du dock måste känna till med Bitcoin det är att det är otroligt volatilt. Alltså priset går extremt mycket upp men det går också extremt mycket ner. Vi har sett flera gånger där priset har halverats. Och det kan vara så att du förlorar otroligt mycket pengar ifall du går in för tungt när det går upp så pass mycket. Så det är bättre att du tar väldigt små summor och investerar dem lite då och då, precis som jag brukar säga. Gå in lite då och då eftersom du aldrig vet var toppen är och vart botten är. Och anledningen till att jag äger Bitcoin, men det är för att jag vill följa med. Jag vill hänga med på den här teknologin. Jag vill hålla koll på det. Jag skiter lite i ifall priset står i $25,000 eller $100,000 eller $2,000. Jag vill äga lite av den här teknologin för att hålla koll på vad det är som faktiskt händer. Och
ja, ifall det är så att priset springer iväg till $100,000, ja men det är ju gött för mig, men jag tar inte skada av ifall att bitcoins helt plötsligt skulle gå ner till $0, ifall jag skulle förlora det. För jag har en väldigt liten bit investerat i bitcoin. Så om det är så att du vill lära dig hur bitcoins faktiskt funkar, så är min bästa rekommendation till dig att faktiskt köpa bitcoin. Det var så det började för mig, och efter det så får du ett incitament till att faktiskt lära dig hur det funkar på riktigt. Du kan testa att skicka bitcoins till din kompis eller annat. Bara skicka några kronor bara för att testa hur det faktiskt funkar. För då får du en större incitament och ett större, ja, det blir lättare helt enkelt att faktiskt förstå hur tekniken bakom det fungerar. Men om vi hoppar in då på hur man faktiskt gör för att köpa bitcoins. Och det jag brukar säga är att det finns 2 sätt att kunna köpa bitcoins. Och det ena sättet är att köpa bitcoins på riktigt, och det andra sättet är att investera i bitcoins. Vi börjar med det riktiga sättet att köpa bitcoins på riktigt. Så när du köper bitcoin på riktigt, då måste du tänka på att göra det på en säker bitcoinmäklare. Exempelvis det jag använder är Coinbase, men det finns ganska många svenska andra också. Så de allra flesta nybörjarna, de gör bäst i att välja Coinbase när man köper bitcoin för första gången. Varför? Jo, därför att det är väldigt enkelt och du kan göra det på bara 5 minuter med ditt kort. Det finns ganska många börser där ute som hjälper dig med att köpa bitcoin, men Coinbase är den som jag tycker har funkat absolut bäst i alla de här åren som jag har ägt olika bitcoins på. Du kan givetvis också köpa bitcoins utav din kompis exempelvis. Ifall det är så att din kompis har lite olika bitcoins på en sån här bitcoin-plånbok, ja, då kan du skapa en egen plånbok och sen så kan du exempelvis swisha den personen, och då kommer ni överens om att han ska skicka det till dig. Men tänk på att det finns ganska många där ute som sitter i olika Facebookgrupper och annat som säljer och köper, och det finns ganska många bedragare och scammers där ute som börjar ute efter att lura dig. Så därför tycker jag att det är absolut säkrast att göra det genom en sån här traditionell och tillförlitlig bitcoinbörs helt enkelt. Och fördelar då med att köpa bitcoin på riktigt, ja, det är att du får ganska låga avgifter ifall du vill äga dem länge. Och du kan använda dem som betalmedel på riktigt ifall det är så att du vill köpa någonting med dina bitcoins eller testa hur det funkar, skicka dem till en kompis eller annat. Det här kan du inte göra ifall du investerar i bitcoin på exempelvis Avanza. Utan vill du lära dig hur det faktiskt funkar på riktigt, ja, men då ska du köpa dem på riktigt. Nackdelar med att köpa bitcoin på riktigt, det är ju dels att det är 30% skatt på vinsten. Även att det kan vara lite krångligt ifall det är så att du bara vill följa priset på bitcoin. Sätt nummer 2 att investera i bitcoins men inte äga dem på riktigt. Det kan du göra via till exempel Avanza eller på Nordnet eller på eToro till exempel. Och de gör det då lite lättare för dig att investera i det. Och exempelvis hos Avanza så kan du köpa produkten XBT eller Bitcoin XBT som den kallas. Och då kan du ha den på ett investeringssparkonto. Vilket gör att du får en ganska låg skatt som du får på ett vanligt ISK. Men nackdelen är att den här produkten kostar ganska mycket. Den har en ganska hög avgift, så den vill du helst inte äga så länge. Och Bitcoin handlas ju 24/7, alltså 24 timmar om dygnet. Men den här produkten, Bitcoin XBT, den handlas bara när börsen är öppen, alltså mellan 9 och 17:30. Så är det så att du ser att Bitcoin helt plötsligt rasar 10% klockan 8 på kvällen, då kan du faktiskt inte gå in och sälja, utan då måste du vänta till dagen efter tills att börsen öppnar. Så det jag brukar göra med mina köp av bitcoins, det är att ifall det är så att jag investerar lite mer kortsiktigt, då gör jag det via Avanza, via den här produkten Bitcoin XBT. Ifall det är så att jag bara vill investera i kanske några dagar eller någon vecka eller sådär maximalt, då gör jag det via den här produkten Bitcoin XBT i ett investeringssparkonto. Sen har jag en långsiktig portfölj genom Coinbase och Binance. Och där tycker jag det är lite enklare att följa ifall det är så att man vill ha långsiktig koll, och man vill inte att det ska kosta en massa avgifter helt enkelt ifall det är så att de ligger ganska länge. Så det är några som jag har haft där i drygt 3 år nu ungefär. Så jag tänkte att det var en liten grundläggande översikt, och jag tänker ifall det är så att du vill veta mer exakt om hur det funkar, så ge gärna en tumme upp så kan vi gå mer in i djupet på exakt hur du kan använda de här olika mäklarna för att investera och köpa bitcoins och andra kryptovalutor. Men jag vill se ifall det finns ett intresse först. Men tack så mycket för att du har kollat på videon, och så hoppas jag att vi ses i nästa. Ha det gött, ciao!